fick gå ända till Apik med bromsen. Bara pyttelite. Bromsa djupare. Jag låg efter precis hela tiden. Jag fick kämpa att komma ifatt. Det svårt kom dit och var liksom för uppan på det. I den kurvan. Att jag kan bromsa ner hela vägen till de där däcken i spetsen. Det är inte mycket, det är liksom bara pytte försiktigt. Men skillnaden mellan dig och mig var jättestor just där. Ja, jag åker efter dig en gång.